sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Då ska vi surfa lite dag tre. Det bästa stället där vi hade tänkt surfa för att det hade varit jättebra film där. Var för små vågor, det var jättesmå vågor. Så nu är vi här och vi ska göra det bästa. Försöka få lite film med den där. Och sen ska jag ha GoPro'n i munnen, tänkte jag. Men först... ska vi faxa bräda? Oh, vad skit i den här börjar bli. Sitter här och väntar på en våg. Se om det kommer någon snart. Hoppas det. Nu skulle man varit här ute. Ja, nu är en perfekt brytare. Där bryter den. Hade varit svinbra om man hade varit där. Det stängdes lite tidigt. Skit också. Men nästa.
Nu är vi... Oh, var det Eka? Kanske får ta ett stepp ut utanför den här. Nu är jag. Vi är i Brisbane igen. Och det här är vår sista kväll i Australien. Vi kommer spendera den vid utkiksplatsen över Brisbane. Så här är Brisbane. Nej, men det är gött. Det har varit bra här. En av mina favoritgrejer här, det är när man går över vägen i städer och sånt, så är det, trycker man på den här knappen och så väntar man. Och sen när det låter som att man blir jagad av stormtroopers, då är det dags att gå. Det bara pium, pium. Så låter det när man ska gå över vägen. Underbart. Nej, men så det är min resa i Australien. Det har varit bra. Hoppas det har varit någon vettig film av det. Jag har alltid filmat jättemycket, jag har filmat en del. Surfingen, det var små vågor. Ja, men så. Det är resan i Australien. Det har varit bra. Nu ska vi hem igen. Och se om grabbarna har lärt sig något nytt på jump. Jag har ju missat flera veckor här. De kommer ha lärt sig massa skateboardtricks och massa nya tricks på jump. Det är inte bra. Man får inte vara borta så här länge. Jag kommer ligga efter. Ja, så är det. Nej, men det var allt. Härifrån. Ses nästa video.